ska vi gå igenom omkrets och area med ett geobräde. Föreställ dig alltså att det här är en planka med en massa spikar på. Då börjar jag här uppe längst till vänster. Längden. Det här är längden på mellan två stycken spikar. Där har jag satt upp ett gummiband. Och om inte man har något mått i meter, centimeter, millimeter och så vidare, så kan man tala om någonting som heter längdenheter. Så jag definierar alltså att måttet på den här första är en längdenhet här. Så hur lång är alltså den här som finns här under? En och en. Allt som allt är den alltså fyra längdenheter. Och den flyttar där bredvid. Det vill säga det här är fyra längdenheten. Hur lång är då omkretsen på den här lilla kvadraten? Jo, 1 plus 1 plus 1 plus 1. Alltså dens omkrets är fyra längdenheter. Jag lämnar bort längdenheter därför att det ska bli lite kortare att se på. Men omkretsen är alltså fyra längdenheter. När du beräknar omkretsen så betecknar det alltid att det är det du räknar. Du kan antingen använda dig av litet p. P står för periferi eller ett stort O för omkrets. Jag kommer främst att använda mig av P. Vad är omkretsen då för den här rektangeln? Jo, en sida är två längdenheter. Här är fyra längdenheter som du adderar alla sidor ihop. Tänk dig alltså en liten myr som börjar i ett hörn och så går den runt. Hur lång väg har den? Det är alltså omkretsen. Så den här myran går 4, 3, 4, 3. Alltså, omkretsen för den är 14. Det är ett sätt att skriva den. Du kan räkna också 3 plus 4 plus 3 plus 4. Eller två stycken 3 och två stycken 4. Så tillsammans blir 14. Vad är då area? Area är alltså yta. Om jag kallar det här till en längdenhet så då kan jag bestämma mig att en sån här ruta, alltså ytan av den här rutan, det är en areaenhet. Det är alltid man bestämmer i uppgiften när man har något mått så kan man bestämma vilket mått som ska vara den där ena arean. Så är det alltså en areaenhet, förkortast AE. Och igen, när du beskriver vad du har räknat så skriver du area med ett stort A. Hur är arean då på den här rektangeln här nere? Det vill säga hur många rutor av sådana rutor ryms det hit in? Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Här finns 12 stycken rutor, lika stora som de här inne. Antingen räknar du så ser du att du får reda på hur många rutor här genom att det är från den sidan 3, den sidan 4, 3 gånger 4 är 12 eller 4 gånger 3. Så arean för den är alltså 12. 4 gånger 3. Det var omkrets och area med ett geobräde.